Jassas! We are back! We are back! Vi är återigen på Helenes balkong. Igen på min balkong, men det var faktisk fordi vi var og fiksa niglor hos Kostas. Og det rett Kostas ved och meg. Zacharias. Japp. Så Lite summery pink nails. for en gangs skyld har vi bytta. Altså, hun har alltid sånn rosa-rød, og jeg har alltid ombre. Så nå Ja, har vi faktisk... jag kör alltid lite färger. Jeg kjører alltid det samme, så for en gangs skyld så kjørte jeg litt, farger. Lite colors. Men ja, altså, vi fikk en fråga på Instagram faktisk. Ja. Det var en som lurte på How did you end up in Greece? Ja. Och den gillar vi! Ja, det är ju ändå ganska intressant. Man kan ju undra, så här, vi säger ju hela tiden att vi bor här och har bott här i massa år och sånt. Men Ja. vad gör vi här liksom? Hva gjør vi her? Altså, ok, jeg kan starte, men for meg så var det sånn, jeg enda opp i Hellas, fordi jeg har alltid reist på ferie til Hellas hver sommer, siden jeg var baby. Og så var jeg på ferie en sommer, så møtte jeg Panos på en øy som heter Serifos. Just det, Serifos var det, ja. Serifos, En jättemysig liten øy. ö som ligger väl... Ja, ikke så langt herfra faktisk, sånn 2,5 timer typ med speedboat. Ja. Så møtte jeg han der. Och nu är hon förlovad liksom. Men nå sitter jeg her 7 år etterpå forlova Ja. med min Greek sommer Flirt. Ja. Så ja, jeg møtte han der. Mm. Dro tilbake til Norge. Ja, just det, för du var väl inte Jeg där så studerte. länge? Nei, jeg studerte på den tida. Ah, Jeg var just sånn, det. ja, jeg var på 3 weeks island hopping in Greece. Ah. Så jeg var innom Serifos 3-4 dager. Og så inviterte jeg han videre til Lipsi. Och han kom dit då? Han kom til Lipsi. Ah. Sen dro jeg til Norge. Vi tok båt fra Lipsi til Kos. Og så airplane til Norge. Han dro tilbake til Aten. Og så bare sjekket vi meldinger. Ja. Bla, bla, bla. 1 år. Jeg studerte. Og så etter jeg hadde studert, så var det sånn, ok, jeg har jo ikke noe jobb. Why not? Check out. När du var klar med Ja, studierna? når jeg var ferdig med studiet. Ja. Liksom, ok, hvorfor ikke bare sjekke ut hva Hellas, Har om det er noe. Ja. Ja. Så fant jeg et performance. Jeg har ikke noe jobb. Men hade du någon gång varit i Aten då? Bare innom. Det var på vei til Serifos når jeg møtte han. Vi fløy fra Oslo til Aten. Og så var vi her i sånn 4 timer eller noe. Vi hadde Okej, sånn så det var allt du mens- hade varit i Aten innan Ja, du ja. bara jag flyttar till Aten? Nei. Nå kødder jeg. Jeg var jo faktisk etter den. Jeg dro og besøkte Panos. Så jeg hadde vært her. Ja, okej. Ja. Så bare, ok, jeg fant til performance. Ja. Ok, chick, CV. Ja. Fick jobbet. Fikk jobbet. Og sen Är du stack? Sen er jeg sterk. Jag jobbade på Rhodos i 4 somrar. Har du varit på Rhodos? Aldri vært på Rhodos før. Aldrig. Det är Men faktiskt det är för- jättefint. Jeg tror på at Rhodos er fint. Det är faktiskt en men det er for jättefin stor liten- øy for meg. Jag vil ha- vet. Jeg vil ha små. När jag åkte dit så var det då för att jobba på en liten bar. Jag var där typ så här maj till september, oktober. Ja, Så det ändå er typ- hele sommeren. Ja, 5 månader brukar Det var vara. alltid drømmen min faktisk. Når jeg var sånn 18-19. Sesongjobba. Ja, sånn der, Ja. bare bo i Hellas eller Spania også. Jeg var veldig Ja. på Spania. Sånn mai til Gran Canaria var det. Ja. Ja, men det er Spania. Ja, men alltså det var ju så, jag var ju 18, 19, 20, 21 Ja. under den tiden. Så Det är det var den så här tiden man gör perfect. det. Ja, det Ja. var verkligen perfect timing. Men Och det min också- syster också var med, min kusin jobbade också där, så vi var ju typ så här Men det hela er den släkten. tiden man gjør det. Ja. Ja. Så det er nice. Ja, Life det var is fun. jättekul. Så där var jag då, jag jobbade på en bar som hette El Corazon. Vi må dra dit en gang! Ja, sen efter Rhodos, jag åkte ju fortfarande varje semester jag hade, så åkte jag tillbaka till Rhodos. Sen hittade jag en kurs i Sverige som var då i Grekland. Men de hade ett samarbete med Sverige, så den var liksom berättigad till att få pengar från Sverige. Så då bara åkte jag och helt själv och bara okej, nu ska jag lära mig lite grekiska. Så körde jag det, och sen var planen att jag skulle åka tillbaka till Sverige då efter de här 3 månaderna. Så träffade jag en kompis här, då tipsade han om Teleperformance. Japp. Så jag bara okej, jag kan väl skicka in CV:t och sådär, och så bara ser jag. Så ringde ju Teleperformance direkt och ville att jag skulle börja direkt liksom. Så jag sa faktiskt bara ja, jag bara okej, vi testar det här. Akkurat samme med meg. Det er Ja. sånn som, Jag började köra det. Kjøra på. Ja, så åkte jag och så började jag jobba då på Teleperformance.
Och på samma liksom projekt som jag var på så jobbade Samma också... som mig. Ja, där jobbade hon. Bara att jag var på norsk och hon var på svensk. Ja, inte bara hon var där utan Jorgos fanns också där. Så där träffade jag Jorgos också direkt. Så efter det så stannade jag här helt enkelt. Stannade också. Jag hade hittat Jorgos och... Easy peasy. Det Ja. var enkelt val för mig att flytta. Var det vanskligt för dig? Nej, eller du, ja. Nej, det var faktiskt inte svårt. Jag För kände mig så att så här, var det var det- ett kul... När jag väl flyttade liksom så var det så här som ett kul äventyr. Sen har det bara blivit att jag har stannat liksom. För det är det jag tänker, det är sån, okej, för mig så var det sån, okej shit, det var lite scary i starten. Det var sån, okej, jag ska lämna hela Norge. Ja. För jag älskar ju Hellas, alltid på ferie där. Jag ska lämna hela Norge för att dra dit, men så vet jag att, okej, jag har Panos. Ja. Så tänkte jag, okej, hvis det inte går bra så är det ju inte något annat än att bara dra tillbaka. Oavsett, poängen är liksom, om du inte har jobb, eller om du har en jobb och du är drittlei egentligen, Ja. och du bara är sån, okej, ska jag flytta utomlands, ska jag inte göra det? Jag Just tänker, do it kör alltså. på, Ja. fordi att det värsta som kan ske är att okej, du gillar inte, okej, då drar du hem Ja. igen. Det är inte värre än det. Ja. Det Jag är hade... vanskligare hvis du har liksom Ja. en skicklig jobb som du inte kan förlata, men hvis du har en drittjobb eller inte har jobb, let's try it. Jag minns faktiskt också nu att jag hade lite så här inte Ångest. panik, men jag var så här nervös liksom. Ja. Och bara shit. Och då sa också min pappa till mig exakt det där. Han bara, det värsta som kan hända är att du inte gillar det och då åker du hem. Nej, Jag bara, exakt. ja det är fan sant alltså. Det är exakt Det är det värsta som kan hända, att jag bara, nej det här var inget för mig, jag åker tillbaka. Ja, så ja, sån ändte vi upp i Greece. Ja, Jammas för det. jammas för det. Men det är bra liksom om ni vill jobba, eftersom att Grekland har ju Teleperformance som har jobb för alla liksom Checkas. språk. Checka e-mail. Ja, kan vi hjälpa er så skriv Japp. till athenswives@gmail.com. Yes. Tack för att ni kollade på denna videon. Den är lilla afterama. Ja, och ja, nu är det Kalinihta, eller vi ska faktiskt äta Vi ska hamburger. käka hamburger nu. Nu ska vi käka igen. Panos står där inne Panos. och lagar hamburgers till oss. Japp. Det ska Homemade, så det riktigt ska bli trevligt. riktigt gott. Med Ja. briochebröd. Brioche. Brioche. Wow, och karamelliserad lök. Japp. Caramelized Oh onion. my Oh my god, God. det är det diggaste. Så vi ska in och käka. Käka. Vi ska Käka. faktiskt käka nu. Ja, På nu ska vi äkta käka. Så Kalinihta. Kalinihta. Och så ses vi om några dagar igen. Och en annan ting, ja. Köra på med... Ja, med frågor. Spörsmål. Här kom Effie igen. Hon är väldigt intresserad i kamera. Ja. Hon har 3 ben. Ja. Fina jenta mi. Världens finaste katt. Ja. Kalinihta. Kalinista. Athens Yassas. wife out. Mwah.